jordgubbar och midsommar. Det hör liksom ihop. Men nu varnar odlarna för att det kommer att bli brist på jordgubbar till midsommar 2016. Det är ett extremår där säsongen till slut innan den började. Och det gör ju att vi har en brist på jordgubbar under hela midsommarveckan detta året. Den stora tillgången gjorde ju att priset tyvärr föll under ett värde som gör det lönsamt att fortsätta plocka. Så att det är många då odlare som väljer att köra plockstopp för att det är inte längre lönsamt att plocka bären. Vadå, det finns alltså bär hos odlarna men de tycker inte det är lönt att plocka dem? Nej, så blir det ju för att vi har valt att leva på en avreglerad marknad. Till stor del så är det grossisterna som sätter priset och ofta gör de det tyvärr efter den lägsta kvaliteten på bären in. Vilket gör att resten av kedjan, näringskedjan, tvingas att följa efter även om man då kommer in med bär av en högre kvalitet. Vilket råd ger du då till oss som älskar jordgubbar på midsommarafton? Vad ska vi göra? Man får försöka fira midsommar i Halland eller i Kalmartrakten. För där är jordgubbar kvar av bra kvalitet. Självplock? Det kan man ju också välja, absolut.